I den lilla staden Nasaret finns det en ung flicka som snart ska få vara med om något mycket ovanligt. Hon ska få besök. Och det är inte vilket besök som helst, utan ett besök som kommer att helt förändra hennes liv. Hej! Jag heter Gabriel och jag är en av Guds alla änglar som finns. Och idag så har jag fått ett uppdrag på jorden. Jag ska åka till landet Israel. Där bor Guds folk. Och i landet Israel ska jag åka till en liten by som heter Nasaret som ligger i Galileen. Och där ska jag försöka hitta en ung tjej som heter Maria. För Gud har ett uppdrag till henne. Men hur ska jag kunna hitta henne? Det är säkert jättemånga tjejer i Nasaret. Men det kanske är hon som är Maria. Men nej, vad sent det är nu. Var är Josef då? Han skulle komma hit efter jobbet. Men nu vet jag, han är i verkstaden. Ja, ni undrar förstås vem jag är. Jag heter Maria och jag är en vanlig tjej som lever ett vanligt liv, kan man säga. I en helt vanlig by som heter Nasaret. Jag har bott här hela mitt liv. Ja. Och jag ska gifta mig med Josef, vi är förlovade. Han ska komma hit, men han är nog på verkstaden och snickrar på möblerna som vi ska ha i vårt hem sen. Det är nog därför han är sen, men kan väl komma snart då. Jag har stått jättelänge och lyssnat på Maria, så jag nästan har glömt bort vad jag skulle komma hit för. Jag hade ett uppdrag från Gud. Var inte rädd, Maria. Gud har sänt mig. Vem är du? Jag är en av Guds änglar som heter Gabriel. Och Gud har sänt mig till dig för att berätta att du ska bli mamma och föda en son som du ska kalla Jesus. Men varför just jag? Drömde jag precis, eller hände det här på riktigt? Var det en ängel här som sa att jag skulle bli mamma till Guds son? Och vad ska Josef tänka nu? Jag menar, han kommer kanske inte tro på mig att jag har varit en ängel här och att jag ska få ett barn. Ah, vad ska jag göra? Gud, hjälp mig att alltid göra det du vill. Wow! En ängel! Guds son och en flicka som verkligen tror. Hur ska det här bli? Det får ni se nästa gång. Medborgare och invånare i hela det väldiga romarriket. Bla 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 bla. Underskrivet kejsar Augustus. Alltså jag.